Hejsan, jag heter Mattias Dahlqvist och ska vara din guide genom CS3s Flash, Dreamweaver och Photoshop. Syftet med den här kursen är att du ska förstå huvuddragen med CS3s paketets integration, få en bred genomgång av nyheterna så att du också kan sätta programmens funktion i ett sammanhang där du arbetar med hela webbproduktionen eller kanske enstaka publikationer. Programmen, de har blivit mycket snällare mot varandra och hjälper till då du formatmässigt hoppar mellan och till exempel när du ska gå från tryck till webb, ja, då kommer du märka i den här kursen att det går mycket enkelt. Vi har många användbara funktioner i respektive program och i och för sig är det många som har funnits med ett bra tag. Och i just den här kursen så fokuserar jag på nyheterna som ligger i CS3. Men om du då vill veta om andra bra saker programmen har, men som alltså funnits tidigare än CS3, så använder du sökfunktionen i klickportalen K3, så kommer att täcka in dina kunskapshål på de här funktionerna. Hör efter med klickdata om hur du kommer åt de andra e-kurserna i K3. Men nu alltså CS3 och webb, och jag har lagt upp kursen på följande sätt. I första avsnittet så tittar vi övergripande på nyheterna i gränssnittet och främst vad det gäller Flash. Största skillnaden är arbetsytan men också mallar som både Flash men framförallt Dreamweaver har utrustats med. Därefter har jag tagit ut de mest integrerade funktionerna, alltså logiska kopplingar mellan programmen. Vi tittar på Device Central som är en kontrollstudio för produktioner mot mobiltelefoni. Vi exporterar ut video genom Photoshop och sparar ut en trycksak till webb och flyttar material mellan olika program och vad man kan mötas av för olika inställningar och val att göra då i programmen. I tredje avsnittet så får Flash stå i fokus då du ritar med de nya ritfunktionerna. Vi exporterar fram skripter från animeringar så att de lätt kan återanvändas. Och vi tar och tittar på bibliotekshanteringen och vad som tillhör god praxis då du arbetar. Fjärde avsnittet det riktar sig till dig som vill börja arbeta interaktivt, alltså med skripter och programutveckling. Men det här är absolut ingen actionscriptkurs utan jag kommer visa dig nyheterna då du lägger till interaktivitet, kopierar rörelser och anropar skripter från en separat så kallad dokumentklassfil. I Dreamweaver kommer CSS och Spry med Ajax stå för tiden i kursen. Ajax, ja, det är utvecklingstekniken för att skapa interaktiva webbprogram och det använder sig av ett så kallat Spry-ramverk, alltså SPRY, som kan fyllas med data, funktioner och effekter. Och det här gör att hemsidan svarar snabbare och allt går lättare också för interaktiviteten, det är det som användaren styr över. Samma sak med CSS, det ger användaren en bättre upplevelse och nu kan du både ha användare av mallar och i gränssnittet så går det fortare också att applicera CSS. Photoshop har så många olika funktioner och är minst lika mycket för papper som för skärmpublikationer naturligtvis. Så jag skulle vilja rekommendera dig att också titta på Photoshop-delen från vår tryckkurs vad det gäller nyheterna CS3. Men i avsnittet angående den här kursen så har jag då tagit med de funktioner som blir bäst då du skapar grafik för skärm, såsom Zoomify som ger möjligheten att se högupplösta bilder på webben. Men vi ska också ta och korrigera färger och dra i reglage och då det du får fram det är det man ser också på skärm. Och vi kommer jobba med 3D-grafik. De flesta nya funktioner de får du givetvis på den här Photoshop Extended som den heter, vilket jag har här i studion. Så kontrollera vilken version av Photoshop du köper när du köper ditt paket. Men nu alltså, dags att dra igång. Välkommen! Om vi börjar med att titta in i Flash så ser vi att verktygslådan, ja, den ligger där den brukar. Men vi har gråa ytor som ligger här längst på sidorna och det här är alltså avspärrningen, alltså den reserverade ytan för just verktygslådan. Och om jag vill så kan jag ta tag här uppe i den prickade lilla ljusgråa delen, dra ut och släppa naturligtvis och flytta den och lägga den precis som jag vill på skärmen. Men om jag drar tillbaka igen och släpper den där, då är det där verktyget hamnar. Och då hamnar den inom den här lilla ytan där då med pilarna kan klicka för att minimera eller maximera storleken på verktygslådan.
Och det är upp till dig själv om du nu har en stor skärm avlångt och vill ha mycket bredd till ditt dokument. Då passar väl det här alldeles utmärkt. Men om du har en liten kortare och stående, ja då kan vi jobba med den på det här sättet. Och den är ju grå nu därför att jag inte har något dokument öppet än så länge. Men innan vi tar och öppnar något dokument så ska vi också gå ner och putta upp Dreamweaver och titta in i det programmet. Här har vi ingen verktygslåda som standard utan här uppe ligger våra olika delar. Och nyheterna, ja de ligger här uppe. Här har vi det som kallas för Spry och det är det som vi ska gå igenom alldeles strax när vi kommer till Dreamweaver-avsnittet. Klicka på flikarna bara och här hittar vi då alla våra verktyg eller knappar naturligtvis. Längst ut så har vi en liten ruta om jag klickar på den. Så ser vi att jag också då kan gå in och säga här visa som meny. Så jag väljer det. Och då ser vi att då försvinner de här flikarna och istället då så ligger det här uppe som en meny. Och om jag då går in här och letar så är det ganska så svårt att hitta var någonstans är nu då som jag ska återställa detta. Och om vi då istället bara klickar upp något nytt dokument så ser vi att när vi aktiverar de här, ja då kommer du alltid kunna hitta dem här under. Det är den snabbaste enkla genvägen att hitta dina verktyg eller knappar till de olika funktionerna. Och då ser vi att vi återigen har visat som flikar och då hoppar den upp och lägger sig där. Så det här är kopplingen mellan verktygslådan i Flash eller då kontrollerna som vi har längst upp här i Dreamweaver.